Välkomna ska ni ha till en ny video på min kanal. Idag tänkte jag att vi skulle köra lite mer Bloxburg och bygga på huset här. Så hörni, jag tycker att vi hoppar rakt in i video. Okej, så hörni, förra gången så byggde jag köket och hela grunden av huset och sånt och varsummet. Så idag, Jens video, så tänkte jag att vi skulle bygga hallen och de här två toaletterna. Så ja, jag tycker att vi sätter igång och bygga. Jag har inte så mycket pengar som ni ser. Jag ska försöka få pengar till nästa avsnitt. Men jag tycker att vi borde börja med badrummet. Så jag tänker, vi kan väl köra en dusch typ kanske här då? Eller någonting sånt. Så att, undrar vi ska ha det då. Om vi kan typ börja sådär och sen kan vi ha samma klott. Vi bara kopiera allting från här liksom. Det där blir nog ganska bra faktiskt. Och så ska vi dekorera såklart också. Så undrar jag om vi ska ha något. Tvål ska vi såklart ha. Kan man sätta det här? Nej, det kan man inte. Oj, det var inte så bra. Men vi kan ju andra grejer också. Vi kan ju till exempel göra, säg som... Ja, men det här! Om vi har, vi kan, jag vet, vi kan sätta en hylla. Det här kommer inte vara exakt samma... Vad heter det? Det kommer inte vara exakt samma liksom dekoration och sånt i samma badrum. Men det kommer vara samma liksom dusch och toalett och sånt. Men jag tycker att vi tar en hylla. Vart finns det då? Finns det här? Ja, det finns det. En glashylla passar nog, tror jag. Vi skulle kunna sätta den typ där. Och sen typ där. Sådär. Och så går vi in på dekoration igen. Skulle vi kunna ha en tavla där? Och vart var det då? Det fanns här någonstans. Ah! Nu hittar jag inte den längre. Där! Okej, så. Jag tänker att vi har den där. Det där blir lite mysigt faktiskt. Och så ska vi ha den här... Så, och så kan man tandborstar, sådär, och så ska vi ha, vad kan vara mer här då? Sån kanske, ett vattenglas som vi ska spotta i det. Det är inte så mycket som vi kan, jo, handdukar såklart. Det kan vi ha där, sådär, och så får jag om den till orange eller grön kan vi ta det. Vi tar orange tema här. Hörni, jag ska bara gå och fixa lite pengar till ja, huset och sånt. Så kommer strax. Okej, så hörni, nu har jag fixat lite pengar. Nu kan vi fortsätta med den här inredningen och sånt i badrummet. Så jag vet inte, är det så mycket vi behöver ens nu? Där finns bara papper. Det kan vi nog göra lite mer sen. Man kanske vill läsa en bok eller någonting. Inte vet jag. Men vi kan ha några böcker här ändå. Om det får plats. Om vi har glaset där. Och sen har vi typ böckerna. Typ kanske... Eller det här... Vi kanske inte vill ha de böckerna. Vi kanske vill ha de här. För de kan man färga om. Då kan vi lägga dem där. Så den ska bara kolla så att den inte sticker ut. Så... En orange och en grön kan vi ta. Sådär. Ska vi ha någon mer då? Ja, jag tror att vi byter ut den där. För att det fanns ju några andra också. Det fanns ju typ den här finns det ju. Som man kan kanske lägga grejerna i. Då kanske man kan lägga någonting i där. Men vi vill inte ha sten, handfat. Så vi tar nog vit där. Vitt material. Sån där. Och sen kan vi ta... Så, för jag tycker om väldigt mycket trä, så det passar nog. Så där kan vi ta. Nu blir det väldigt trångt här, för det är ganska trångt badrum. Men, nu, här borde vi kunna lägga lite grejer eller sånt. Här jag tror man kan... Topkorr kanske man behöver också, om man ska kasta någonting. Det finns väldigt mycket grejer man kan faktiskt inreda i ett badrum. Här tvål finns det. Okej, nej, det kan vi inte ha. Men jag trodde man kunde ha sån tvål på. Finns det något mer man kan ha? Det finns inte sån... Ah, den här behöver vi såklart. Den sätter vi där då. Okej. Handdukar. Nu har vi för sig en handduk där, men man kan hänga lite handdukar här också. Det här kan vara gästhandduk. Så en blå.
Nej, vänta, vad är det där? Så, blåa och en grön. Nej, en röd kan vi ta. Sån där typ. Så, det här blir nog bra. Vi kan flytta den där också till dit typ så. Och den där ligger precis för kanten. Hmm. Jag vet vad vi kan lägga den istället. Vi behöver inte ha den där. Vi kan ha den här under istället. För det blir mycket bättre. Vi kan ju ha något mer. Om det finns något mer som vi kan dekorera med ett, till ett badrum så kan vi nog ta det. Ni kan, såklart, ni kan också lämna förslag som ni vet. Förslag nere i kommentarsfältet och sånt. Så gör gärna det om vi ska göra om någonting här. Vi kanske vill ha... Det här är såklart... Brukar inte det vara typ grått egentligen? Eller vad tycker ni? Vad borde vi ha för här? Vi kan ha orange igen. Sådär. Det där blir nog bra, hörni. Hmm. Eller ska vi ta den här istället för den där? Kanske det, du. Ja, men det gör vi nog. Så vi tar bort den. Och sätter dit den istället. Vi skulle kunna ha guldtema upp också när vi ändå håller på. Så den där tycker jag mer passar som guld. För att det finns typ inget annat. Ska man ha en gulddusch? Ja, vi har det. Och så vill vi inte ha en sån. Vi kan ha en vit dusch. Det blir lite mer modernt. Och sen kan vi ha en vit papperskorg. En svart papperskorg kan vi ha. Men hörni, jag tror jag är nöjd faktiskt. Det beror på faktiskt. Vi kan ha en vitt så också. Jag tror jag är nöjd just där då. Då ska det bara inredas här nere också. Så här nere kan vi ha grönt tema. Sådär. Ja, just det. Vi måste kopiera den här också. Så. Vänta. Så. Sådär. Och så sätter vi ut den där istället. Och ja. Bra. Då kan vi sätta ut så. Ska vi ha något mer, tror jag. Vi skulle kunna kopiera den här också. Jag tror vi sätter den där istället. För den passar mer där ens ovanför. Och så tar vi grön på den också. Oj, ja, det där inte. Ska vi ha någon annan grej här också? Vad kan man ha i det här? Vad ska vi ha i det här badrummet liksom? Vi skulle kunna ha en sån här. Fin liten grej. Så där. Vi behöver en... I det här tema, i det här badrummet ska vi inte ha... Då ska vi ha silver. Oj. Alltså, det är jättetrångt här. Så där kan vi ha. Och så kan vi ha en liten planta här. Ja. Det blir jättefint. Ska vi ha en liten stor tavla? Ska vi ha en stor tavla eller hur ska vi ha? Vi kan ha en så stor tavla. Och sen vill jag ha något mer också. Det ska inte vara exakt på den samma som där. Så här kör vi. Så och så. Och så gäst. Och gäst. Sådär. Är det något mer som behövs? Vad är det här? Det har inte jag sett. Vi lägger bara in det här. För att det ska matcha med liksom. Ja, där. Tvål ska vi kanske. Oh! Nej, vänta. Jag trodde det fanns något. Nej, jag trodde det var sån tvål. Det finns väl sån tvål, va? Nej. Jag är för mig att det finns sånt tvål som man kan sätta på väggen. En sån här kan vi ha för prydnad. Så. Vad kan vi ha mer då? Tandborste måste vi ha på något sätt. Vi kanske kan ha en liten bänk här. Vi kan ta den här. Så. Då gör vi den till silver. Där. Och så ska vi... Vi måste ha något litet bord tycker jag. För annars kommer vi inte kunna ha de grejerna där. Vi kan ha det här bordet. Det här blir bra. Och så kan vi ha... Vi måste dekorera här med det här. Tvål. Papperskorg här. Vart papperkorg. Sådär ja. Okej. Ska vi ha något mer då? En lampa skulle vi... Nej. Okej, nej, det har vi inte. Det behövs nog inte. Finns det något mer? Böcker här också. Eller nej, vi har inte tvålen där tror jag. Det blir liksom konstigt. Här ska vi ha... Okej, nu ska du bara sätta om den. Nu ska du ha den som är grön och den orange. Så. Den här kan vi ha lite.
lite notes sådär. Men det är nog allt som vi behöver i det här badrummet. Tycker jag i alla fall. Just det här, vi skulle ha tandborstar och sånt här. Vad finns... jag såg ju tandborsten här för några sekunder sedan. Hörrni, jag kommer tillbaka när jag har fixat lite av badrummet. Okej, så hörrni, så här blev det alltså badrummet. Det blev lite svär. Jag låg till en spegel där också. För att det skulle se bra ut. Men nu ska vi faktiskt börja med... hallen. Så jag vet inte riktigt hur vi ska göra här. Men vi kan också börja med det här stället här. Men det behöver ni nog inte se. Så att det är bara liksom lite grejer vi behöver göra. Så att, ja. Jag kommer strax. Okej, så hörni, nu är jag tillbaka. Och det var bara det här lilla grejen vi behövde fixa. Och jag tycker att vi sätter upp en tavla här. I det här stället. Men jag tycker inte om gulden. Så vi tar... silver istället. Sådär. Jag måste fixa någonting här. Vi måste dekorera och göra fint här i rummet. Så vi skulle faktiskt kunna... Jag vet inte riktigt vad vi ska ha i ett sånt här rum och sånt. Jag är inte så bra på att dekorera sånt liksom. Så att jag vet liksom inte riktigt. Vi skulle kunna ha en sån här här. Vi måste döpa om den här... färga om den här. Den blir nog bra med svart faktiskt. Skulle vi kunna färga om paraplyerna också? Så. Vad har man i en hall? Ett ställe där man tar av sig skorna. Såklart vi ska ha det. Vi skulle kunna ha den här. Den blir bra. Där. Och jag har ett tips för er som inte... Alltså, men det här... Small box ser lite ut som skor. Så man skulle faktiskt kunna ha det som skor. Det är ett litet tips till er som inte vet det. Om man gör så. Och så vit på nedsidan. Det blir skor. Det blir jättebra. Och så skulle man kunna ha vita skor också. Och så gör vi om den där till typ... Oj. Vi skulle kunna ha trä på den. Så. Och så tar vi trä på den också väl. Jag vet inte om det blir bra, men vi får se. Sådär. Det blir bra, för då ser man i alla fall vad som händer. Så hörni. Jag vet inte hur mycket vi ska göra i det här. Men ni får gärna skriva tips och tricks som vi kan göra. För att jag vet faktiskt inte vad man ska ha i ett sånt här rum. Men jag är väldigt dålig på att dekorera själva hallar, så att, tyvärr så vet inte jag hur mycket vi ska göra eller sånt. Men vi skulle kunna ha böcker, inte vet jag, men någonting med böcker. Böcker skulle kunna ha här och sen så. Men det är typ det enda vi behöver ha. Så att ja. Om ni gillar den här videon så får ni faktiskt tumma upp den om ni vill. Och prenumerera på min kanal och hjälp mig till 400 prenumeranter och sånt. Så hörs vi nästa gång. Så ska jag bara gå på toa nu och så får ni ha det så bra. Hejdå!